Marcus Berglund är en väldigt härlig kille, 21 år gammal, från Roxnäs. Var ligger det någonstans? Eller hej och välkommen, förlåt. I Piteå. Piteå. Wow. Du, hur var det att skapa fram de här tre tv-rutorna? Jag vet inte hur jag ska förklara det. Overkligt kanske, eller? Ja. Men vad är det, jag tänker, när man gör det, tänker man så här, åh vad kul att vinna mycket pengar, men jag måste åka ner till den där studion. Eller tänker man att det är roligt? Alltså, till viss del roligt, men inte så nervöst nog. Ja, det hade kanske varit bättre med bara pengarna. Men nu är du här och vi har det ju bra ändå, fast jag retades med dig. Så nu ska du få ta en lott. Kör. Ja, de är där borta. Han tar bara en. Ruta in det där. Kör, Marcus. Jag tar skalet, du tar pengarna. Jag sitter och läser på samtidigt som du skrapar lite grann. Industriprogrammet. Jo. Vad vill du bli då? Jag gick svets. Svets? Jag vet inte riktigt om det är vad jag vill jobba med. Kanske inte behöver jobba på ett tag om du skrapar riktigt, riktigt bra. Ja, om jag har tur, ja. Men du borde gå, jag ser att du är intresserad av dataspel. Du kanske skulle gå någon så här spelprogrammering eller något sånt där. Nej, alltså så kul är det inte. Bara på fritiden. Ja, jag fattar. Annars är det. Snöskoter här också. Nu ska jag sluta. Nu ska jag sluta hålla på. Du har 2 på 5 miljoner, kan det vara något? Nej, inte det. Det skulle vara grymt kul. 2 på 1 miljon, 2 på 100 000. 2 på 1/4 miljon. Avgörs det på sista då, Marcus? Marcus. Vad blev det? 100 papp. Blev det 100 papp? 100 000. Ja, men det blev det. Jag var tvungen att titta extra noga. Stort grattis. Tack. Det blir väl härligt som en extra peng. Ja, verkligen. Och nu har du dragit av plåstret. Nu är det klart. Mm-hmm. Nu behöver du inte plåga så längre. Det var väl inte så farligt? Nej, inte så. Nej. Fint att ha dig här. Ta hand om dig. Verkligen.